Hej och välkommen till oss på Contura. Jag heter Patrik och arbetar som mysexpert. Idag ska vi byta gjutgodsbotten på en 500 style. Så häng med här så ska jag visa hur man gör. Vi börjar med att öppna luckan. Vi ställer den i serviceläge. Vi måste då plocka ur innandömet. Det man då tänker på det är att täcka golvet så att ni inte skitar ner här med massa aska och grejer. Så täck golvet riktigt innan ni börjar. Och sen tar vi det i den här ordningen. Vi börjar med att plocka bort värmekuliten på den här sidan. Fortsätter med den här sidan. Vi tar den i ryggen. Och sedan vinklar vi ner den här. Och man vrida den för att få ut den. Man lyfter bort den här brasbegränsaren här för att få mer utrymme. Då lyfter jag ur rostertallriken. När man tar ur gjutgodsbotten så är det viktigt att tänka på att inte bryta den här armen till rostertallriken. Så därför måste vi vinkla ur gjutgodsbotten. Sticker ner händerna här. Ta i den. Och vinkla ur den så. Man tar då den nya gjutgodsbotten. Och vinkla ner den för att inte bryta den här pinnen. Om värmekulitplattorna är slitna så passar vi på att byta dem samtidigt. Annars sätter vi tillbaka dem i omvänd ordning bara. Vi vinklar in den här. Styr upp den på plats. Sätter tillbaks rostertallriken. Det är viktigt då att den går i rätt spår här. Och tillbaks med begränsaren. Tack och hej då.